Jag heter Anders Wikström. Jag undervisar i gitarr, bas, piano, keyboard, trummor, sång, band, musikproduktion och låtskrivning. Och även en ny kurs som heter studioartist. Jag började väl spela, vi hade instrument hemma. Mina föräldrar spelade både piano och gitarr och mina systrar också. Så att jag började klinka på akustisk gitarr helt enkelt och piano. Och då var jag väl 7-8 år. Sen så fortsatte det intresset. Och från tennisrack så blev det elgitarr till, ja. Så jag fortsatte faktiskt med det under hela min uppväxt. Och tidigt spelade jag i band. Jag gjorde min första skivinspelning när jag var 16 år. Så det var early bird. Självklart är det jätteroligt att vara med och se elevers utveckling från kanske nybörjare till fullfjädrade musiker. Men för mig så är det också mentorskapet att få vara med och liksom på en resa där man möter barn och ungdomar innan de har formats av hur samhället ser på musikbranschen och allt det här. Så man kan faktiskt vara med och ge bra råd och liksom ta dem på vägen dit man känner att de vill. Liksom. Inte att utomstående vill. Det tycker jag är jätteroligt. Samtidigt tycker jag också att det är jättekul att se de som kämpar för bara för att få spela musik. Inte vill bli bäst och liksom tycker att det är vad jag vill göra, att träffa polarna. Så. Det är skitkul. När jag är inte på popskola, vilket jag är ganska ofta, så spelar jag i ett band som jag gjort sedan min ungdom kan man säga. Och jag turnerar en del och gör nya skivor hela tiden. Och sen så har jag under en lång period i mitt liv faktiskt skrivit mycket låtar och producerat både svenska och internationella artister. Och det fortsätter jag med vid sidan av att arbeta på skolan.